Hallå ungdomar, idag ska vi titta på följande olika problem med differentialekvationer. Vi kan börja med den här som är skrivet upp här. Den är ju ganska generell. Det är alltså att tillväxthastigheten är proportionell mot antalet eller det aktuella värdet. Den här modellen kan ju användas på ganska mycket, till exempel på folkmängd skulle man kunna säga en förenklad modell för det här, att förändringshastigheten hos antalet människor i ett land är proportionell mot hur många människor som finns i landet. Det vill säga, är det mycket människor så ökar också antalet människor lite fortare. Den här proportionalitetskonstanten K, i det här fallet jag sa med ökande folkmängd till exempel, så skulle den vara positiv, och ju större den är desto snabbare kommer det gå. Den här modellen skulle också kunna användas för någonting som avtar, till exempel temperatur. Om vi till exempel sätter en kopp kaffe utomhus och Y är temperaturen på kaffet vid olika tillfällen, så kan man säga att förändringshastigheten, det vill säga hur snabbt temperaturen förändras, är proportionell mot hur varmt kaffet är. Då kommer den här konstanten vara negativ eftersom temperaturen sjunker. Så temperaturen kommer alltså sjunka om vi säger att det är 90 grader varmt från början. Om vi då ska ha en temperatur som avtar, så betyder det att K måste vara negativt. Sen har vi den här modellen som är en liten utbyggnad av den här. Vi kan kalla för Newtons avsvalningslag, som påminner ganska mycket. Där har vi att förändringen är proportionell mot skillnaden mellan det föremål som värms upp eller kyls ner. Skillnaden mot dess temperatur med omgivande temperatur. Här tänker vi oss också att föremålet, till exempel en kopp kaffe, värmer inte upp rumstemperaturen till exempel avsevärt, utan den är konstant. Så om rumstemperaturen är 20 grader så är det här 20 då. Det man kan säga också om den här modellen är att den fungerar för både uppvärmning och avsvalning. Till exempel om vi skulle ta en kall läsk till exempel som har 5 grader temperatur från början och omgivande temperatur är 20. Ja, vad ser vi då? Den här modellen kan vi fundera lite på hur den fungerar då. Om den är 5 och den är 20, alltså den här är 5 från början och den här är konstant 20, då kommer det här bli negativt, vilket i det här fallet skulle ge att konstanten K själv är negativ, eftersom vi är ganska säkra på att det här kommer bidra till en ökning av temperaturen. Egentligen behöver man inte fundera så mycket på det här alls om man har lite olika begynnelsevillkor. Det enda som kommer hända är att K kommer vara positivt eller negativt beroende på hur vi har gjort. Så till exempel i det här fallet är begynnelsevillkoret är att den där är 5 och den där alltid är 20. Och så säger vi att vi vet att efter 3 minuter är temperaturen 6 grader. Sätter vi då in det i vår lösning så kommer vi få reda på att K är negativt i det fallet. Sen kan man ju såklart vidareutveckla även den här modellen. Om vi säger att temperaturen här inte är konstant. Vi säger att vi sätter in, tänker oss här, vi sätter in en maträtt eller någonting. Temperaturen hos maträtten är Y. I en ugn som har en temperatur som vi kanske sätter på ugnen samtidigt som vi sätter in maträtten. Till en början är ju kanske då skillnaden mellan maträttens temperatur och ugnens temperatur nästan ingen alls. Medan temperaturen på den här kanske ökar på något sätt. Då kommer ju i början inte skillnaden vara så stor. Och vilket betyder då att hastigheten som temperaturen ökar med inte är så stor. Medan efter ett tag så kanske temperaturen på ugnen kanske ökar väldigt fort, så att den här inte riktigt hänger med. Det beror helt enkelt på vad det är för situation. Det kan också vara så att den här funktionen, om den beskriver ugnens temperatur, så kan den ju beskriva att jag slått av ugnen så temperaturen sjunker här inne i ugnen. Om vi då ställer in någonting som är 5 grader i en ugn som är 200 grader fast sjunker, så kommer ju till en början Y att öka då. Men allt
Eftersom den kommer upp i ugnens temperatur så kommer den då sjunka förmodligen med ugnens temperatur. Det är ju en inhomogen differentialekvation, så den kräver ju den sortens metoder. Sen har vi logistisk tillväxt, som är den här sorten som kan användas för till exempel ryktesspridning eller sjukdomar, epidemier. Den ser ju väldigt lik ut i början, y' lika med ky. Men sen har vi en faktor till här som gör att tillväxten kommer dämpas när vi kommer upp i något maximum här. Till exempel att vi försöker sprida ett rykte på en skola med 500 elever. Så kan inte ryktet sprida till mer än 500, då är maximumet 500. Den här kommer ju då när y börjar komma upp i 500 så kan vi se det att då blir det här ungefär 0. 1 minus någonting som är nästan 500, det är att på 500 blir väldigt nära 0. Det vill säga att tillväxthastigheten, hur många som känner till ryktet, stannar av. Så om det ökade i början på grund av den här delen så stannar den av sen. Den kan också uttryckas så här. Vad har jag gjort här egentligen? Jag har multiplicerat den här faktorn med m och delat den här faktorn med m. Så det här är exakt samma uttryck. Nu ser ni att den kan uttryckas så här också. Maximumet minus y, men då har jag delat på maximumet här. Jag skulle ju säkert kunna säga att det här är min konstant också, vilket skulle vara lite förvirrande, men det händer ibland. Vi ska lösa några av de här sen också. Fritt fall utgår ifrån fysiklagar, att den resulterande kraften är tyngdkraften minus luftmotståndet, som kan uttryckas som en proportionalitetskonstant gånger hastigheten. Det här k:et, det beror ju på lite vilken form föremålet som faller har och vilken luftdensitet och lite allt möjligt sånt där. Den resulterande kraften är massan gånger accelerationen. Och acceleration är ju tidsderivatan av hastigheten. Så det är alltså v' kan man säga. Och sen delar jag med m på båda sidorna här. Och då får jag en differentialekvation för hastigheten som funktion. Så i det här fallet så skulle vi kunna uttrycka det som att det är y' är lika med g minus k delat på m gånger y kvadrat. Och när vi löser den differentialekvationen så får vi ut vad hastigheten är vid olika tillfällen. Sista exemplet som jag har gått igenom är den här typen av blandningsproblem. Vi tänker att vi har en tank här. Vi har en hastighet på till exempel ett färgämne som flödar in. Här har vi en hastighet på vatten som flödar in. Tanken är från början helt full med någon volym av vatten till exempel. Och ut så åker lika mycket som totalt kommer in samtidigt. Så de där två tillsammans måste vara lika med den. Det som kommer hända då är att den här färgämnet till exempel som kommer in kommer ju blandas i den här tanken. Och det ser såklart att vattnet kommer göra det också. Men färgämnet kommer in och blandas i tanken och en del av det åker ut. Så förändringen varje minut, eller vad vi nu kan mäta det här i timmar, är alltså hastigheten in minus hastigheten ut hos färgämnet. Och hastigheten in på färgämnet i det här fallet var i. Alltså inte komplexa imaginära konstanten i, utan vi säger att i är 3 liter per minut. Det som går ut då, det är y. Om y är mängden färgämne i tanken här, så kommer ju u liter gå ut varje tidsenhet. Och andelen som är färg, det är ju y delat på v. Säg att det skulle vara 17 liter färg här i av 100 liter. Då borde ju av den här mängden som går ut, som har hastigheten u, så borde ju 17% vara färgämnet då. Så med andra ord kan vi säga att här kan vi börja med att det är konstant inflöde, till exempel vad jag sa nu, 3 liter per timme. Medan det som går ut förändras beroende på hur stor koncentrationen är i tanken. Så det här är ett uttryck för koncentrationen och det där är uthastigheten, vilket gör att det här totalt då blir hur mycket färg som försvinner. Den här skulle man ju också såklart kunna krångla till lite genom att till exempel ha den där, att den varierar, att det är en funktion i sig. Så det här skulle kunna vara f av x då.
Alltså inte den sökta funktionen y utan en given funktion. Precis som i det här fallet att temperaturen hos omgivningen varierar med tiden x. Vi ska titta på några av de här hur vi löser dem i GeoGebra. Jag vill ge lite varningens finger för den här som åtminstone i vissa versioner av GeoGebra inte går att lösa. Det är någon bugg i programmet bara. Så var lite vaksamma på det bara. Vi öppnar GeoGebra och vi öppnar CAS-funktionen. Då har vi det här kommandot som vi ska använda oss av. Lös ODE. Och om vi bara gör ekvation så får vi den utan begynnelsevillkor. Så jag skulle tipsa om att använda ett begynnelsevillkor. Vi kan säga att vi börjar med något enkelt. Vi löser den här funktionen y' lika med minus 3y till exempel. Och så vill vi ha någon punkt på som vi vet att den här funktionen går igenom. Och det brukar ju ofta vara ett begynnelsevillkor. Vi säger att det här börjar på 10. Så när x är 0 så är y 10. Om vi löser den så får vi upp den där. Vi kan, om vi trycker där, visa den här. Och då får vi även syn på den där. Och då kan vi ju också använda den här lite senare. Vi skulle också kunna göra så här. Att vi skriver in den här som med någon generell konstant. Vi tar k gånger y. Det kan vara lite känsligt där om vi skriver ky. Skriver gärna k gånger y så blir allting bra. Ska vi prova om vi kan ta ett generellt startvärde också som jag kallar för c här. Då ser vi att jag får upp den här funktionen som svar. C gånger e upp till kx. Ni ser att jag kan inte visa den för vi har inga sådana där. Vi har inte gett några bestämda c och k. Men då skulle vi vilja lösa någon annan variant. Vi kan ta till exempel den logistiska ekvationen. Så var ju den y' är lika med, vi kan hitta på någon konstant här, 0,1 gånger y gånger. Och så säger vi så här att vi ska ha 1 minus y delat på 500 som jag säger är min övre begränsning. Från början så är det, vi ser att det här handlar om ett rykte och då är det 10 som känner till det här ryktet. Så det är alltså logistisk tillväxt jag håller på med, den här modellen. Och nu satte jag bara k till 0,1. Det får man ju givetvis försöka fundera ut vad det ska vara eller se i uppgiften. Så, trycker på enter. Och eftersom vi har ett begynnelsevillkor här givet i en konstant 10 så kan vi visa den. Vi visar den där och vi ser ingenting här och det kan ju bero på att vi inte har zoomat så bra. Så vi ser till att zooma ut. Vi ser att där går den igenom 10. Och om vi tittar lite mer på den här så ser vi att någon gång så börjar det hända att den kommer upp i den där platån där vid 500 som jag sa från början var med i modellen att det är en begränsning på 500 elever på den här skolan som kan sprida det här ryktet. Man skulle kunna fundera på alla möjliga olika varianter av detta. Att man kanske till exempel lägger in en glidare från början som jag kallar för stora S. Och sen så säger vi så här att jag vill lösa en differentialekvation. Jag vill lösa den här differentialekvationen y' är lika med 1 minus y. Säger vi att jag vill lösa och så går den genom 0, s. Nu ska jag förhoppningsvis kunna ändra på det där s:et där och se vad som händer. Jaha, blir det här en jättekonstig lösning nu? Det kan man fundera på. Vad händer om jag ändrar på S här? Någonting händer ju med den där i alla fall. Det kanske är så att jag inte ser den helt enkelt på grund av att den är för långt bort. Händer någonting när jag ändrar på den där? Nu börjar tiden rinna ut för den här. Ja, det kanske får vara ett
ett uppdrag för det.